så är de. Men hur, det spelar ingen roll. Men vi lärde oss massa knep igår i alla fall. Och här kommer ett knep. Nu ska vi göra ett riktigt bra FOV-intro. Håll i er. Jag är jättenervös. Jag är också nervös. Det här är ju verkligen inte våra grejer. Alltså. Men om 10-15 år, då ska vi göra krokshow på dem då alltså. Jag lovar er. Gotta help us find a way.
Freedom for the man.